Har vi Jörgen med oss? Jörgen Lennartsson. Då ska vi bedöma, eller du får bedöma hur du ser på eran insats idag. Ja, tyckte jag att vi började ganska bra första 10-15 kanske. Men sen tappar vi ganska mycket av kvaliteten i vårt spel och aggressiviteten. Och Kalmar var ju klart bättre under andra delen av första halvlek. Så var inte nöjd i pausen. Sen var det betydligt bättre i andra tycker jag. Så att, det var väl en... Det var väl ett rättvist resultat 1-1 här och blanda komporten. Det är bra saker, det är mindre bra. Lite grann typiskt någon sån här match som är precis någon vecka före premiären också. Kanske saknar den här sista lilla aggressiviteten och nerven lite. Sista kvarten där, Jörgen, det känns som det händer någonting. Och ni attackerar från fler håll och skapar intentioner gång efter gång. Vad är det som gör att det ser bättre ut då? Du menar sista kvarten i andra halvlek? Ja. Ja, nej, men det var väl att vi fick ett mål där och mål brukar förändra matchbilder. Och sen var väl att Rasmus Elm gick ut också. Det kan, det kan bidra. Bidra lite, han är ju en fantastiskt bra spelare. Det är synd att inte han kan bidra i vårt landslag. Han är ju, tar knappt ett felbeslut på planen. Men det är klart att vi fick in lite nya spelare med lite energi där. Och så gjorde vi ett fint mål och hade vi några bra anfall där, några bra kombinationer. Och fick lite bättre ordning på försvarsspelet och aggressiviteten. Så att det är många olika saker som påverkar det. Ja. Men fram till det där målet så var det i stort sett inte någon målchans. Är det någonting som oroar att ni inte kan komma fram till fler lägen? Ja, det oroar vet jag inte. Det är väl en riktig analys att vi har den här sista passningen där fick vi inte till riktigt att träffa på det under en period. Det var även så i första halvveckan under slutet på första halvveckan. Sen tyckte jag det var successivt blev bättre och bättre och bättre. Sen, man tänker inte bara på liksom målchanser så när man är tränare utan speluppbyggnad och passningsspel på vägen fram och så vidare. Och där tyckte jag väl att det ändå växte under hela andra halvlek, den delen av spelet och även försvarsspelet. Men ja, det var en sån här match, det var 1-1 och båda lagen kände väl att det var väl okej då med det. Och sen så har vi någon träningsvecka kvar och sen så är det fullt blåst när det blir premiär. Ja, ni är ett märkligt släkte, ni tränare. Ni kollar på en massa onödiga detaljer. Ja, det kan man säga. Ha nu en trevlig helg. Tack för att du stannade till hos oss, Jörgen. Tack, detsamma.